Hallå allihopa och välkommen tillbaka till kanalen Mustaschik. Det är jag som är Danna Borg. Vi fortsätter spela Pokémon Scarlet. Och vi är just nu i Vinterland. Hej mitt Vinterland. Och det finns tre ställen till vi ska göra. Vi har den här i Victory Road. Och så har vi den här som är i Starfall Street. Och så har vi en där borta i Starfall. Jag vet inte vilken ordning man ska. Jag misstänker att den som är nära nu här uppe, att det är förmodligen det inte ska gå sist, tror jag. Men vi är ju här. Oj, just det, så går vi in i den här grottan också. Det blir bra. Hej, Kabshu. Säger du det? Åh, du, dig. Det är Young Goose. Det vill vi battla också, sån är jag. Nu ska vi battla Deluxe Torch Song, varför inte? Smaka på lite Torch Song. Gumshoes. Let's go. Jesus vad XP vi får här nu. Mega Drain. Nej, man vill ha Giga Drain. Då är det dags. Då är det dags att lära sig en Drain. Inte för det. Vi ska se. Den här ska vi ta. Tackar. Rare Bone. Och what? Det känner inte jag igen. What? Den där kände jag inte igen. Friggy Bax. Den har jag inte sett förut. Det var lite spännande. Hur dödade jag den inte? Åh nej. Fireblast. Den är väl bättre än... Vad ska jag säga här? Accuracy 85, power 100. Torch Song är ju bättre. Den är sämre än den där. Det kanske är special för att den är special för den här gubben bara, men men jag tar bort Flamethrower tror jag. Den är bra, men jag tänker att jag vill inte bara ha eldattacker. Det blir crazy. Hopp. Så kul var det. Men då vill hej, det är en ny sån. Okej, bra. Oj, ursäkta. Jag ska bara byta Pokémon här. Fel knapp. vem kan du överleva slag från? Det där är du nog mycket starkare än. Men kanske Alpha kan få med i fighten här. Vill du slåss på min Pokémon? Jag glömde bort att jag har ju också Quickball. Så varför använder jag inte sån? Jättebra fråga, ska jag säga. Quickball, kör! Gå lite snabbare, tänker jag. Nej! No! Ice Fang. Au. Alright. Så kan det gå. Sorry, Friggy. Sorry. Whoops. Det här var ju... Ja, men vi har kvar dig. Det går fort att levela upp mycket här. Finns det någon till här inne som är av samma typ som kanske är sugen på att battla mig så jag kan fånga er? Nej, men det är fine. Det är okej. Okay. Så kan det gå. Jag går upp här. Det löser sig. Den där, vi kommer hitta fler sådana där, skulle ni se. Kan jag hoppa upp här? Vi kör. Oh, tjena! Här var det fest. Okej, vi är upp här då. Jag var inte för berget. Nähä. Kom igen. Så, tack. Upp igen. Upp. Danneboy, klättra. Jisses. Vilken väg är det till stället? Nej. Alla knappar är fel ordning här. Vi ska dit, tror jag. Vi ska ner hit i gräsområdet. Där nere. Oh, där är Pokécenter också. Oh, där nere är basen. Okej, men vi kör. Vi gör vår grej. Ah! Det går bra. Holy moly. Okej. Ja, men det är bra att de kan faktiskt klara av ett hopp härifrån, så det är fine. Wee! Ruiner! Let's go! Jag vill se det ruiner. Det finns några coola Pokémon där. Det gör det nästan alltid. Kom igen. Wow! Ner här. Wow! Yes! Oh, det är snyggt. Kan vara en Gimmigula kanske. Där har vi den. Gibbi. Är någon till här?
Där! Hörru du! Vilken buse! Där finns... Stenblocken, de har jag, precis. De har vi redan. Det är inget nytt, men jag blir ändå lite sådär när jag ser det, så det kan vara lite spännande. I like it a lot! Yes! Poké Center, let's go! Bara för att kunna heala upp mig lite. Jag har inte battlat det. Jag ska battla mer. Jag har fått kommentarer om att jag borde battla lite mer. Och det ska jag definitivt göra. Jag var bara lite obredd här. Wow! Åh! Grattis på första dagen, Danne! Tack! Jag glömde bort att jag hade registrerat det i spelet. Och idag när jag spelar in den här videon och när jag faktiskt lägger upp den här videon så är det min första dag. Så kul dig! Hoppas det här blir perfekt och en bra dag för dig. Hurra, hurra! Det kommer fram en liten tårta där. Kult. Tack så mycket. Har ni en bra födelsedag idag? Ja, jättebra. Det är tårtdagen idag, va? Yeah! Fick ingen present av Pokécentret där, men jag tycker inte jag var okej. Jo, det är okej. Det är okej. Jag tänker kolla med dig. Du kanske kan sälja någonting. Jag kanske kan få rabatt idag. Jag köper lite quickball. Holy moly, lite pengar jag har. Men jag har jättemycket LP. Man kanske borde använda med LP någon gång. Jag var 120 000. Det är lite jävligt. Vi går och ser. Det är den. Jag glömde bort det. Jag har ju sett den här grodan förut. Jag bara, what? Jag vill battle den där grabben som stod där. Ingen cutscene nu. Jag är upptagen med battle. Oh my god, det är fellow student. Hej, hej. Dade. Operation Starfall går jättebra. Helt sjukt. Vem tror de Cassiopeia? Jag tror Cassiopeia gör rätt grej ändå. Jag tror det. Alltså, det tror du. Personen tror jag Cassiopeia har någonting personligt mot Team Star. Ja, just det. Tror jag det. Jag håller med. Tror jag det. Vart tog den där... det var en tränare som var precis bredvid mig som var här. Vart tog tränare? Jag skulle precis battla en tränare. Hej, hej. Hej, hej. Jag tror jag har en sån där. Men du ska få smaka på en torch song, tänkte jag. Det går säkert jättebra för dig. Let's go! Du överlevde! Vilken tur du har. En strong i och för sig, kanske. Eller är det för att den är fair och inte gräs? Så kan det vara. Så är det nog förmodligen. Det var inte mycket healar, inte, men... Gå på, den är ju fairy. Man tänker att när de håller in blomma så där, då tänker man att det här är en gräspokémon. Och sen så bara, nej. Det finns inga garantier här i det här spelet. Babadabam! Där är du. Gissa så långt ner jag fick fara varför att han skulle snacka med mig. Battla mig! Jag vill verkligen battla dig. Och den där Golducken står på dig. Lite weird, men... artisten Desiree. All right. Kom igen, Desiree. Gothelit. Okej. Jag har inte mött den i det här. Men den är ju dark. Torch song. den är stark i alla fall, men. Ba, ba, ba. Psych up. Okej. Kör en shadow ball. Just det. Det kanske är bra mot dark eye, whatever. Eller psychic. Den är ju psychic då, ja. Jag är så glad att de lagt in att det kommer, att det står sen när man har mött dem och vad det är. De är inte tål. Men det är så många gånger som jag bara, just det. Whoops. Lite pengar! Lite pengar! Tackar, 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 tackar. Ska vi se hur ägd jag blir i den här basen nu också. Bonk, tackar. Jag kommer tillbaka senare och när det är tid för den unga mästarens pianolektioner.
Har du bra? Och vem kan du vara, unge man? Är du en kompis till min unge mästare? Det är väl din unge mästare, det beror på. Ja, så det är ingen du känner. Ja, men jag måste informera dig att den här Team Star Fairy Crew Rubach Squad har en ung mästare som heter Ortega. Harrington, vi ska inte berätta allt för folk. Jaha, ursäkta mig då. Men, vem kan det här vara? Han är ingen vän till oss. Jag tror han är här för att bråka. Ja, bråka? Jaha, oj då. Är du motståndare till den unge mästaren? Det kan jag väl säga att jag är. Jaha, då måste jag fråga dig. Skulle du snälla kunna battla mig? Sure. Okej, då kör vi. Okej. Pianoläraren. Pokémon Training Harrington och pianoläraren tydligen. Morgrem! Åh! Oh. Oh, den är Fairy. Och jag tror Fairy Blast kommer vara trevlig för dig. Woo! That's a lot of damage. That's a lot of damage. Hatrem! Du ska ha en till. Det är en till Fairy alltså. Nej, men vi kör. Vi kör. Vi köttar på. Ja, det är en psychic. Då tar vi Shadow Ball. En Fairy Psychic, tror jag. Japp. Let's go! Let's go! One hit wonders. Harrington bara, va? Vad i hela friden? Ah, rackans bananer. Ja, det var två, det var min lön idag. 2500. Vilken lön. Mush utvecklas! Ja! Oh my god! Yeah! Ah, det blev en jumpluff. Jumpluff. Det är som en blåbär. Grass flying. Yes! Kolla vad vi håller på. Det här är fantastiskt. Ska jag byta ut den också. Så ni har. Ja, vilken... Vad duktig du var. Just det. Ja, nu måste du vara försiktig. Ursäkta mig, det går. Jag har det. Hasta la vista. Ja, okej. Han är lärare. Okej. Okay. Fräckt. Ja, piano. Ja, nice. Nu däremot så är det vi som ska bråka. Eller så tryck på knappen ifall du redan kanske hon sa även. Mot den där stilen. Det blir jättebra. Ah, jag ser att du tog hand om vakterna. Bra jobbat. Ja, den där basen bestyrs av Team Stars Fairy Crew. Rubba Squad. Deras boss Ortega är en mekaniker i teamet. Han är den yngsta av alla bossarna, men han skills är inget skämt. Just det. Ta han seriöst, annars blir du ägd. Så är det bara. Han kan bli arg. Och hans taktiker är crazy. Så tryck på knappen om du är redo. Ja, absolut. Jag är så galet redo. Jag är så galet redo. Men först ska jag ändra i mitt crew. Det var fel knapp. Eller var det det? Alltså, jag fattar inte. Den där knappen. Nej, men. Det var fel knapp. Okej, okay, jag vet. Jag har en av fåglarna där. Grundfåglarna måste utvecklas till... Till högsta nivån. Vart tar vi den då? Den röda fågeln. Vet jag att jag har någonstans. Jag har inte alls utvecklat alla. Det är så många. Så galet många Pokémon jag har nu. Det är crazy. Där har vi den. Fletchinder heter jag precis. Den vet jag att jag kan utveckla en nivå till på. Om inte det där är den lägsta nivå. Det finns två nivåer på den i så fall. Vänta, hur ser det ut? Har jag en till här? Nej. Då blir det bra. Save kan jag väl göra, antar jag. Diddling! Tack! Perfekt! Jag är så redo för trubbel! Är du redo för trubbel? Jo då. Bing! Yes! Huh. Bip, bip. Röd kod röd. Oj. Boss, du måste besegra 30 stycken av våra Pokémons. Så kanske du får möta våran boss. Nej, inga bekymmer. Vart är de?
Vilken bas. Det här stället var ju asnice. Oj, jag fick knapp. Yes. Fram och äg dem lite grann. Ja, det är bra. Gå här bort och äg. Så köttig är vi där på Pokémon just nu. Kötta här. Jag trycker på. Så. Yes, kör på. Jag tycker inte en taget här nu. Jag behöver inte ha. Jag behöver inte vara något fler. Det är fine. Gå in där och äg. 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 Vart har vi någon fler? Vem vill slåss? Här borta. Mimikyus. Gå in här och äg. De megabjötes illa sig. De one-hittar allting. Jag trodde jag skulle vara svag när jag kom hit. Jag tänkte det här var ju kört, men de här är psychic och fairies. Det här blir ju... Gå in här och... Hörrni, vad gör ni? Gå och slåss. Yeah! Let's go! Du sagt över en minut. Man har 10 minuter på sig. Då lägger man bra till, tror jag. Nej, vi fick stryk! Åh, nej! Ja, så kan det gå. Oh snap, let's go. Just det, jag måste utveckla min engine också. Jag har glömt bort det igen. Oh my god. Oh, Ortega. Han är crazy. Var det engineer of the crew? Ja, så det är du som är Danne, okej. Okay. Ja, det är mycket prat om dig liksom. Men du kanske ska få stryk. Det kommer du få. Fairy-type är många som säger gulliga, men de är också farliga. Och det vet vi med Bobban. Okay, det här Bobban är dangerous. Bobban är dangerous. Oh my god. Okej. Okay. Hör du? All right. Åh! Oh! Ja, jag kommer leka snällt idag, så nu är du. Okej, okay. Sure. Lek snällt du. Åh, oh, jag har inte... Oj, oh, den är vatten jag ser nu, ja. Hmm. Vi byter till dig, tror jag. För jag tror inte vi var kvar vid vatten där. Då är jag körd. Då är jag så körd. Alltså, det är rockig musik. Det är coolt. Aquatail. Kolla, bra jag bytte. Holy moly. Woho, förstod du hur utmatchad du var? Haha! Ja, ja. Jag har ju den där. Det är ändå inte så starkt för mig. Vad har han? Vad tog han? Okej, vi har en close combat kanske. Oof. Not very effective. Aj då. Mm. Ursäkta? Okej. Men om Bobban kommer in och kör en Gigaton Hammer på det här då? Det blir bra. Jag var inte beredd på Jackie skulle få stryk där. Det kan jag säga. Gigaton Hammer. Woo! Let's go. Det är så köttigt verkligen. Ja, vad är det nu då? Wigglytuff. Mm. Vi tar in smörgurkan. Sån är jag. Sån är jag, vet du. Yeah. Aha. Vill ni bätta eller? Vad är det som händer då? Wigglytuff. Du sövar mig. Jag säger stopp. Mm. Vi kör en earthquake. Bro, chilla. Ingen rough play här inte. Ah, jag hoppas på mer. Stone Age. Men sluta! Ah! Stone Age! Åh, nej! Du tål lite mer. Ja, men vi kör en earthquake då. Men du och din play rough! Kom igen! Stopp! Stopp! Stopp och belägg! Då går vi in med... No effect! What? Du är för låg levelad. Gigaton Hammer är supereffektiv. Wow, oh, jag behöver ju för inte att det ska vara super. Jag behöver bara som är snabb. Har du quick attack? Du har agility, fast det är ingen skada. Men då hoppar vi in med dig då. Det blir bra.
Kom igen, Frida. Let's go. Vi kan ha mest accuracy. Hyper voice då. Yeah, vi var snabbare också. Let's go. Yeah. Åh! Dashbun! Nej, det är lugnt. Vi har den här. Haha, gott! Fireblast. Au! Inte flinched. Bra. Jag missade! Nej! Well my body! No! Wow, I didn't know. Ja, men då kör vi den här istället. Aj. I did not know this. Shadow Ball! Woo! Let's go. That's a strong attack. Men du och din crunch, stopp och belägg. Shadow Ball! Yes! Ska vi köra som mobilen nu också, eller? Revaroom. Vad är hela friden? Spöra mina Pokémons? Nej, nu du. Oh god. Misty Surge. Okej. Fire Blast? Steel Roller. Au, den är inte spelad effektiv. Du, så här är det. Jag tog bort misten, okej. Okay. Fire Blast! Woo! That's a lot of damage. Gör en till. Träffa den. Mystical Torch. Jaha, nej. Inget sånt där. Gjorde mig confused! Okej. Fire Blast. Ah, tack. Let's go! Woof! Nej, jag blev lite orolig där faktiskt, tvärt. Åh, nej! No! Rackarns! Oh my god! Hur kunde jag förlora? Vad är hela friden? Rackarns bananer! What the heck? Ja, du. För 1,5 år sedan, tidigare. Åh, vad i hela friden? Ja, nedransbilen rör sig inte. Det är inte nedransbil. Det är en riktig asbra. Ja, jag önskar vi kunde se dem röra sig. Ja, visst alltså. Det skulle vara så nice. Ortega, du löser det va? Eller hur? Teamworks makes the dream works och allt det där. Vi svor till våra föräldrar att vi skulle bli bra. Just det, den behöver bara lite mer soppa. Precis. Mer firepower och allt det där. Ja, nu kör vi. Vänta här nu lite grann. Åh, Mella, hon levde om det över att ta taskiga saker. Rackarns, det här är inget bra. Tycker du om min sammanfattning? Jag hittar på den själv. Ja, nej, hur skulle det gå? Jag känner mig som en förrädare, men du får min badge här i alla fall. Tack. Ja, eller hur? Ja, det här är min favorittem också. Du får den bara för att jag tycker att jag är awesome och du vann, så. Ja, annars tycker jag inte om det. Du är den värsta jag träffas, men du är stark. Ja, tack. Åh, unga mästaren Ortega! Herr Harrington! Är det dags för pianolektion eller? Jag förlorar min boss-titel nu trots allt, så jag kanske ska gå hem. Ja, det är en annan sak som... Jag skriver att du träffar någon annan. En gammal kollega till mig. Han heter Clive. Jaha, vad vill du då? Ja, jag vill du ska berätta någonting för mig. Du som är från en rik familj och allting. Varför joinar du Team Star? Vilken konstig fråga att ställa någon. Vill du ha ett rykte antar jag, typ. Ja. Just det, vi förändrar världen. Det jag vill göra. Just det, för 18 år sedan så var det folk som mobbade studenter. Och det tycker ju ingen om, det är sant. Ingen gillar en mobbare. Vi är det, everybody. Wow, vem skulle göra något sånt? Aldrig i livet. Nej då. Åh, jag jobbar så hårt för att bygga upp Team Star. Ja, okej. Jesus. Ja, men det är bra. Okej.
Ja, de pratar om massa viktiga grejer här, säger jag. Det är, studenterna vill skölda sig från att bli skadade. Om de inte känner sig säkra på skolan, vart är de då säkra? Det är sant. Man måste beskydda någonstans. Så tog de tag i det och skyddade sig själva med Team Star. Går det att skippa? Ja, det är, mina vänner är den bästa skatten. Ja, det är sant. Det är fint. Fin historia. I like it. Jag verkligen, i början läste jag typ allt som de sa. Nu bara, det är bara babbel. Danne, det är jag. Ja, jag förstår det som att du har tagit Star Badge från Ortega. Ja, du gjorde det. Så bossen är inte där längre. Nu kommer Rabash Squad inte längre finnas kvar. Okej, okay, nice. Till och med Ortega. Ja, jag är ledsen. Vi är nästan där. Vi är en boss kvar. Den här operationen har gått jättebra tack vare dig, Danne. Åh, Jesus. Den där andra Clive, det är en kollega verkligen. Han är en bra vän. Han har alltid varit en bra vän. Jag vet också vem det är tydligen. Ja, det är bra. Ja, visst. Vi mobbades av några personer. Vi sa stopp. Och så vann vi över dem i Pokémon strid. Nu får du lite LP. Varsågod. Gör vad du vill med det. Tack. Jag har inte använt det en enda gång. Kanske borde göra det. Men jag är mest intresserad av att utforska och kolla runt och hålla på. Jag tycker det är rånice. Åh, nej. Åh, vad är din Pokéboll? Åh, nej. Gå inte på mig av alla personer. Nej. Team Star gjorde allt det här problemet alltså. Ja, nu när de där mobbarna är borta, då kommer vi kunna lösa massa mer problem i det här området. Åh, tänk att en av deras bossar sa själv att han blev mobbad. Ja, så kan det bli ibland. Man skyddar sig själv liksom på något sätt. Här får du lite material. Nu är det bara en boss kvar. All right. Jag gillar att hennes color scheme, alltså färgschema som hon har i håret, är samma som i Fire Emblem. Engage, som jag också har kört en del. Då har de också den där fina blå-röda färgen. I like it a lot. Men hörni, jag tror vi gör så här. Vi avslutar den här episoden här. Hoppas ni har haft en rolig stund här med mig. Och vi ses i ett annat avsnitt. Jag ska nog spela in till nu direkt efteråt. Så det kanske är till så här. Så de kommer gratta mig lite grann nästa avsnitt kanske, vad vet jag. Men det är kul. Ibland spelar man in videos även på sin födelsedag. Sån är jag. Tack så mycket för att ni har fått nästa gång. Det görs ändå. Hej då!